En oberoende, icke vinstdrivande tankesmedja som inte har något vinstkrav. Vi värnar om vårt oberoende. Därför tar vi inga pengar från stat eller kommun. Därför har vi ingen politiker heller i vår styrelse. Utan vi jobbar som många av våra systerorganisationer ute i Europa gör och i USA. Vi jobbar nära näringslivet utifrån ett CSR- och hållbarhetsperspektiv. Men vi tar aldrig mer än 100 000 per företag och år. För vi vill heller inte sitta i knät på ett enskilt företag. Vi jobbar utifrån ett MR-perspektiv, det vill säga mänskliga rättigheter. Och allt det vi gör bygger så långt som möjligt på aktuell forskning och beprövad erfarenhet. De av er som har Twitter får gärna kommentera och följa det här på Twitter. Vi använder en hashtag som heter BOV22, vad annars. Några ytterligare ord om stiftelsen. Syftet med stiftelsen och hela vårt mantra och det uppdrag vi har från styrelsen, det är att bidra med nya idéer, med nya lösningar och med nya samverkansformer för att göra det där vi alla vill, nämligen minska brottsligheten och öka tryggheten, men också inte minst och det som har blivit än viktigare i samhället idag med tanke på just brottsligheten och otryggheten, nämligen förbättra situationen för de som ändå utsätts för brott. Säkerställa att de som har utsatts för brott får hjälp, stöd och skydd. Styrelsen bedömer alltså inte mig eller mina medarbetare utifrån hur mycket pengar vi omsätter eller hur mycket vinst vi gör, utan hur kreativa vi är när det gäller just att ta fram de här nya idéerna, nya lösningarna och nya samverkansformerna. Stiftelsen Tryggare i Sverige bildades i Uppsala 2008. Idag finns vi på flera platser i landet, i Stockholm, Göteborg, Malmö men också i Luleå. Vi har sammanlagt 14 anställda och vi är en praktisk organisation, så vi har både teoretiker och praktiker. Vi har olika discipliner som ni ser här, allt från kriminologer och samhällsplanerare till statsvetare med flera. Två av oss är disputerade. Och vi jobbar tvärsektoriellt tillsammans med stat, kommun, näringsliv och ideella organisationer för att uppnå det där då som vi har fokus på. Nya idéer, nya lösningar och nya samverkansformer. Fyra områden jobbar vi särskilt med. Det ena handlar om säkerhet och trygghet i boende. Hur ska man tänka? Hur ska man planera när man bygger nytt eller när man bygger om? Hur kan vi så att säga bygga bort brottsligheten och bygga in tryggheten? Men också frågeställningen, hur kan vi jobba med alla våra befintliga områden, centrumområden, bostadsområden som har problem med brott, med otrygghet? En annan fråga handlar om kollektivtrafiken som är våra blodomlopp i våra städer och kommuner. En osäker och otrygg kollektivtrafik innebär per definition en osäker och otrygg kommun. Därför är kollektivtrafiken väldigt viktig i arbetet med att förebygga brott och skapa trygghet. Men också skolan, där vi hade ett seminarium senast igår med skolministern bland annat. Där skolan är en av de vanligaste brottsplatserna, där många elever är otrygga i skolan. Och där det här är någting som har pågått i decennier. Och därför är det viktigt att bryta den utvecklingen och säkerställa att skolan är säker och trygg. Att de som har drabbats av brott får hjälp, stöd och skydd. Och det fjärde området som vi särskilt jobbar mot och med, det handlar just om näringslivet. Som länge har varit den bortglömda gruppen i det brottsförebyggande och trygghetsskapande arbetet. Men också när näringsidkare drabbas får man inte alltid hjälp, stöd och skydd. Och det kommer vi ju komma in på vid dagens seminarium. Några sista ord här då. Det blir ju väldigt lätt när olika myndigheter, organisationer ska beskriva vad man gör. Att man talar mer om ansträngningarna, talar mer om vad man har gjort, talar mer om vad man gör, talar mer om vad man
avser att göra än vad man faktiskt har åstadkommit. Så därför brukar vi försöka mappa in vad har vi åstadkommit under våra 14 år. Ja, några saker som vi vill lyfta fram är ju bland annat att vi ligger bakom den lagstiftning som nu träder i kraft 1 januari 2023 som ger kommunerna en lagstadgad skyldighet att förebygga brott. Kommunerna har ju sedan tidigare haft en skyldighet att ge hjälp och stöd åt de som drabbas av brott. Men man har på något märkligt sätt inte haft en skyldighet att jobba för att försöka förebygga och förhindra att brott uppstår. Det är en fråga vi har drivit. Vi har också drivit frågan om att regeringen måste tillsätta en trygghetsberedning på motsvarande sätt som vi under många år har haft en försvarsberedning i vårt land. Och bakgrunden till det är ju att frågor som handlar om brott, trygghet och stöd till brottsdrabbade kännetecknas av väldigt mycket myter, missuppfattningar, vanföreställningar. Det är en väldigt omogen och icke-kunskapsbaserad politik. Och i syfte då att få till en lite mer långsiktig, kunskapsbaserad och mogen kriminalpolitik så har vi då drivit den här frågan. Och där sitter vi också med i den trygghetsberedning som regeringen har tillsatt som enda icke-myndighet. Och där vår förhoppning är att kunna påverka utvecklingen. Vi har också till följd av vårt påverkansarbete medfört att just näringslivet och näringslivets utsatthet för brott är mer i fokus. Och där kommer vi i eftermiddag presentera en kartläggning som vi har gjort på uppdrag av Svenskt Näringsliv. Där vi har tittat på brottslighetens kostnader men också konsekvenser för näringslivet. Så de av er som har möjlighet får gärna följa även eftermiddagens seminarium. Vad är då vår vision? Jo, vår vision är att Sverige ska vara ett av världens säkraste och tryggaste länder att bo, vistas och verka i. Den visionen är ju inte alltid en verklighet i Sverige idag. För vi har många områden som definieras som särskilt utsatta eller som utsatta områden. Men vi har ju också andra områden som närmast kan beskrivas som särskilt utlämnade områden där brottsligheten gör sig påmind. Och listan på sådana områden kan ju göras lång. Det handlar om mindre kommuner, men det handlar också om det vi ska prata om här idag. Alltså även inte bara mindre kommuner och mindre städer utan även då landsbygdsperspektivet och glesbygdsperspektiv. Någonting som man kanske inte alltid talar om. De tre krav som vi driver avslutningsvis, det handlar om att skolans roll som mönsterbildare för hot och våld måste brytas. Det måste vara nolltolerans mot våld och hot i skolan. Och jag har inte riktigt återhämtat mig än från den där debatten vi hade igår om trygghet, säkerhet och trygghet i skolan. För det var så många olika begrepp som snurrade runt där. Och det blev väl ganska tydligt efter det seminariet varför skolan fortsätter vara en av de vanligaste brottsplatserna för barn och ungdomar. Och att vi inte heller ser någon särskilt stor ljusning i den tunneln. Nu när regeringen här imorgon presenterar en nationell plan för trygghet och studiero i skolan som vi har givit betyget icke godkänd. Så tyvärr så ser vi ingen ljusning där. Kommunerna måste ta sitt ansvar att ge hjälp och stöd till brottsutsatta. Där har man haft det ansvaret under snart 20 år och vi ser att det ser väldigt olika ut i landet. Och slutligen då rättsväsendet där vi känner oss tämligen ensamma om den som vi tycker är självklara utgångspunkten att alla brott måste utredas. Det betyder ju förstås inte att alla brott kan utredas. Men grundprincipen i en rättsstat måste rimligtvis vara att alla brott så långt som möjligt faktiskt utreds. Inte att man söker olika kreativa sätt på att skriva av brottet så snart det har inkommit. Eller så snart anmälan har inkommit. Eller för den delen låter den ligga på hög så att den ska bli tillräckligt gammal så att vi kan skriva av den av det skälet. Det är fel, det är inte rätt. Så kan vi inte ha en rättsstat. Det bygger inte tillit. Det bygger inte förtroende.
Och med det sagt så är vi framme då vid dagens första seminarium under nationella brottsofferveckan 2022 som handlar just om de här särskilt utlämnade områdena. De här områdena som vi kanske inte pratar särskilt mycket om i vardagen, utan väldigt mycket fokus är ju på de 61 områden som polisen definierar som utsatta eller särskilt utsatta. Här har vi mindre städer, här har vi landsbygd och ren glesbygd. Och utsatta områden och utlämnade områden består ju av utsatta människor. Och därför så ser vi fram emot det här seminariet där vi har med oss bland annat Pontus Lindström som är näringspolitiskt ansvarig på Företagarna som finns över hela Sverige. Vi har med oss statssekreteraren Oskar Magnusson från Näringsdepartementet, socialdemokrat. Och vi har med oss vice ordförande i kommunstyrelsen med mera, Stefan Sydberg från Kiruna kommun, moderat. Och vi har också med oss kommunalrådet, men i sammanhanget också väldigt intressant och viktigt för detta länspolismästaren uppe i Jämtland, nämligen då Steven Gerrand från Östersunds kommun och Kristdemokraterna. Och sist och minst i någon mening, Jakob Emtvall, min kollega, statsvetaren här på Stiftelsen Tryggare Sverige. Och Jakob ska också få inleda det här seminariet, men till er som tittar uppmanar jag att ställ frågor, kom med synpunkter, använd chattfunktionen, använd Q&A-funktionen, så ska jag som moderator försöka fånga in de frågor som kommer, de synpunkter, och efter bästa förmåga försöka besvara det hela. Med det sagt så lämnar jag ord och bild till Jakob Emtvall. Varsågod, Jakob. Ja, tack så mycket, Magnus, för den fina introduktionen. Tackar vi för. Ja, jag ska se om jag också lyckas dela min PowerPoint här. Så ska jag, som Magnus är inne på, dra lite här inledningsvis, lite bakgrund på temat och lite hur vi från Stiftelsen Tryggare Sverige i alla fall ser på just brottslighet och även otrygghet ur ett lands- och glesbygdsperspektiv då. Jag heter som sagt Jakob Emtvall och är statsvetare här på Stiftelsen Tryggare Sverige, och till vardags jobbar jag med de här frågorna. Jag jobbar med frågor som rör hjälp, stöd och skydd till brottsutsatta och även då frågor som rör brottslighet och otrygghet i näringslivet då. Det är det jag framförallt sitter med. Men tittar vi på det, så var Magnus inne på det inledningsvis här i sin introduktion, så ser vi ju allmänt i Sverige att vi har en utveckling där samhället har haft, eller har fått svårare och svårare, i alla fall större och större utmaningar att skapa och upprätthålla säkra och trygga miljöer för medborgare. Och här inkluderas ju även näringslivet är viktigt att påpeka att tyvärr så försvinner näringslivet ofta i den här typen av diskussioner och glöms bort. Men det är viktigt att även näringslivet påpekar det, att näringslivet också har fått ytterligare utmaningar vad gäller att upprätthålla säkra och trygga miljöer. Och det beror ju delvis på en förändrad demografi i landet. Vi ser växande utanförskapsområden. Där kan väl vi räkna till viss del både våra särskilt utsatta och utsatta områden, men även det vi pratar om idag. Det vi kallar för särskilt utlämnade områden. Vi ser också en ökad narkotikaanvändning och därmed också en ökad narkotikahandel såklart, som vi vet har väldigt stor inverkan och försörjer mycket av de här kriminella gängen som finns, kriminella konstellationerna som finns. Vi ser ju också en ökad segregation, har vi sett sen, framförallt sen 2015, så har vi svårt att få integrationen att funka på ett bra sätt, vilket har spett på de här utmaningarna ytterligare. Och till detta kommer också med saker som dåligt underhållna offentliga miljöer, exempelvis det här utifrån broken windows-teorin, som man säger att liksom, är det ett trasigt fönster i området, så signalerar det att det inte riktigt finns någon där som bryr sig om området och tar hand om det. Sånt där är ju viktigt med förvaltning av både bostadsområden,
handelsplatser och så vidare, inte minst kollektivtrafiken då. Så där ser vi väl några anledningar till att det ser ut som det gör. Och med tanke på de utmaningarna som jag nämner här så är det väl inte heller så konstigt i sig att mycket av debatten har handlat om just frågor som rör kriminella gäng i utsatta områden. Vi pratar om, nu sa Sven-Erik Alem till oss att vi inte ska kalla det för dödsskjutningar, men jag har skrivit det här i alla fall. Alltså mord med skjutvapen som ofta handlar om gänguppgörelser, den här typen av grejer. Vi ser attacker mot blåljuspersonal som får mycket, mycket uppmärksamhet såklart, och den här grova organiserade brottsligheten, men även terrorbrotten och en våldsbejakande extremism. Det ser vi att det dominerar ju samhällsdebatten, och det finns ju skäl till det, och det är bra att det gör det. Men en följd av det är ju också att den här typen av problem också har tenderat att fokusera mycket debatten också geografiskt, om vi ska kalla det för det, till just våra storstäder och större städer, i och med att det är framförallt där vi kanske ser eller i alla fall pratar om de här problemen då. Och vilket leder till att just de problemen kopplade till brottslighet och otrygghet som finns på vår lands och glesbygd ute i landet i stora delar har försummats. Här finns det ju också där man ser viss forskning som har gjorts på detta, där man finns en viss uppfattning om att man är just bortglömd och att man inte tycker att man har riktigt samma möjlighet att påverka, att man inte blir lyssnad på i samma utsträckning. Så där har vi en liten bakgrund till det vi ska prata om idag, tänker jag. Så där tror jag att ni ser rätt bild. Ja, om vi ska titta lite då på situationen, hur det ser ut då, och det är ändå de gångerna som det ändå tas upp i media och i samhällsdebatten, så Magnus är inne på, så ser vi ju de här områdena både i mindre tätorter men även på ren landsbygd, där vi exempelvis ser i Kumla, där man har en SJ har hotat om att stanna, om man inte längre tänker stanna på tågstationen i Kumla på grund av de allvarliga ordningsproblemen som har funnits där just i de centrala delarna i Kumla och Hallsberg pratar man om då, vilket har märkts på den tågsträckan som egentligen går mellan Örebro och Hallsberg då. Skapa trygghet på tågavgångar, och det här gäller ju för både resenärer men även såklart för de som jobbar på tåg, för SJs personal här, att man går ut med och hotar att man faktiskt tänker sluta stanna på den här stationen. Nu blev det inte så till slut, men för att man lyckades ändå få ordning på det. Men här är typiskt sådana ordningsproblem. Här ser vi exempelvis från Kalix, där vi såg att det var en man som mördade sitt ex, där man larmade polisen under pågående händelse, och det tog en timme för polisen att rycka ut till den kvinnomisshandeln, och när patrullen kom fram då, så såg man att kvinnan var död, mördad, och där ser vi följt bland annat av långa avstånd, långa utryckningstider. Tittar vi här nere, om vi går längre ner i söder och ner till Blekinge, så ser vi bland annat i Ronneby. Man uppfattar ordningsproblem och liknande, och här handlar det om just trygghet om vi pratar det. Den trygghetsmätning i Ronneby visade, som man kallar det här då, häpnadsväckande dåliga siffror. Det är polisen som just säger det, att det är häpnadsväckande dåliga siffror. Man tycker inte att det riktigt står i proportion till vad som egentligen händer där. Men någonting händer ju om den otryggheten ändå ser ut på det sättet i Ronneby. Jag ska se, min skärm blir svart här. Jag vet inte om ni ser. Ja, jag måste försöka få, så jag får hoppa tillbaka här lite. Jag får be om ursäkt för det, men min PowerPoint är inte riktigt. Men så där tror jag. Här ser vi en annan rubrik från P1 dokumentär som gjorde en miniserie som man kallade för Laglös landsbygd, där man just pratar om den här typen av brott och ordningsstörningar. Det ser man nämner här, inbrott, stölder, dödsolyckor, polisen kommer allt mer sällan, och man till och med börjat patrullera själv, alltså medborgargarden mer eller mindre då. För man tycker, man säger här bland annat en person från Torsås i Småland säger att polisen har inga resurser, vi känner oss övergivna och bortglömda.
Här har vi en annan bild. Min PowerPoint vill inte alls vara med, så jag vet inte riktigt vad ni ser här. Jag har en svart ruta bara. Så har vi där man nämner stöldligorna som är ett problem. Där vi har hört mycket från lantbrukare, inte minst att den här typen av stölder är ett problem på lands- och glesbygd. Man känner att ja, men det är någonting med min PowerPoint här som inte vill vara med. Jag ska testa att göra så här. Ni får ha lite tålamod, så ska jag testa att dela om min PowerPoint här och se varför den inte funkar. Så. Nu testar vi. Igen då. Och se om det blir bättre. Så där tror jag. Jo, precis. Ja, men stölder är vanligt. Nämns i de här sammanhangen. Vanligt problem bland lantbrukare inte minst. Och även här nämner man bristen på polis. Man tycker att den här kampen är onödigt tandlös. Nämner man här. Det borde finnas större förutsättningar att faktiskt motarbeta den här typen av stöldligor och systematiserade stölder egentligen som vi inte sällan ser. Även här, djurrättsaktivister, mycket riktat mot lantbrukare, mot djurhållare som skapar stor otrygghet för våra lantbrukare och framförallt för våra djurhållare då. Där det ofta sker i form av olaga intrång, men även hot och trakasserier, skadegörelse också. Vi har hört hemska berättelser från LRF och LRFs medlemmar. När man känner att man liksom har inga begränsningar alls, skyr inga medel för vad man gör för att försöka påverka de här djurhållarna då, ute i landet. Vi ser här en debattartikel som från Centerpartiet där man bland annat skriver om att de här nedlagda polisstationerna är ett svek mot landsbygden. Där polisen ju faktiskt är den yttersta garanten för att medborgarna ska kunna känna sig trygga. Men i takt med att polisstationerna läggs ner så känns det som att den här uppgiften blir allt svårare för polisen att hantera. Vilket vi då exempelvis ser i Ronneby, kan vi vara ett exempel på det då. Och att det är viktigt att de här finns. Det finns en viss närhet och en viss tillgång till polisen och till polisens tjänster för att alla i Sverige ska kunna känna en tillit till de brottsbekämpande myndigheterna, men även i vidare bemärkelse för rättsstaten i stort såklart, som polisen liksom är ytterst ett uttryck för. Vi ser även grövre våld i form av skjutningar börjar sprida sig och gänguppgörelser i mindre orter, även här i Småland och i Värnamo, där vi såg ju i förra våren 2021 med en skottlossning som senare ledde till att den skjutna personen avled. Ser vi också. Inte bara storstäder. Stockholm, Malmö, Göteborg. Och även det här är någonting som vi ska prata lite mer om sen också. Vi ser det här att i större och större utsträckning nu så börjar även den här gängproblematiken sprida sig ut i landet. Inte bara befinna sig i våra utsatta områden eller i storstäderna, men även här som Aftonbladet tar upp att Stockholms kriminella gäng expanderar till Norrland. Och där fick vi höra en intressant dragning från Håkan Jevrell som är särskilt sändebud för organiserad brottslighet på utrikesdepartementet. Han beskrev narkotikahandeln som liksom den perfekta, vad kallar han den för, den perfekta liksom businessen i en marknadsekonomi. Liksom. Här har man en Det finns fortfarande en efterfrågan såklart även på vår lands- och glesbygd vad gäller narkotika. Det är däremot väldigt liten konkurrens där om man jämför med i våra storstäder och i våra utsatta områden. Så att expandera dit betyder att man har lite konkurrens och att man även då kan höja priserna. För det finns kanske inte så många andra som tävlar om marknadsandelarna där.
vilket har lett till det vi ser bland annat i Sundsvall och Luleå, att vi får rapporter om att Järvagängen försöker etablera sig och ta kontrollen över narkotikahandeln, men även annat då som kommer med det. Där ser vi även rapporter även från Norrlands inland om liknande tendenser då, vilket såklart är oroande. Och nu blev den satt igen. Då testar vi att gå tillbaka. Se om det här blir bättre. Så här då, särskilt riktat mot näringslivet då, för det tycker jag att vi ska ta upp här. Vi kommer få höra mer om det från Pontus Lindström här sen från Företagarna. Men jag tänker ändå att jag ska nämna, här såg vi bland annat från Företagarnas undersökning brott mot företagare som gjordes förra året, där vi ser att det är en större andel brottsutsatta företagare på landsbygd och i mindre städer än i storstäder, visade den undersökningen. Vi ser bland annat där att verksamheter inom jordbruks- och skogsbruk drabbas hårt, som jag var inne på, av djurets aktivism. Det handlar om dieselstölder, det handlar om maskin- och verktygstölder. Och det här kommer från en granskning som vi gjorde på uppdrag av Svenskt Näringsliv 2020, tror jag att det var. Och där fick vi liksom rapporter på att endast hälften av de utsatta lantbrukarna anmäler till polisen idag. Kom från LRF, de uppgifterna. Vilket såklart berättar för oss att det finns ett oerhört stort mörkertal här också. Så vi ser en särskild, och vilket såklart är en, det här är en effekt av så att säga den här låga anmälningsbenägenheten, är att man ser att det ofta den här typen av utredningar läggs ner. Här fick vi vittnesmål från förra årets brottsofferveckan där vi hade en lantbrukare med som säger att vi är ofta våra egna brottsutredningar och skicka till polisen, det läggs ner ändå eller tas inte vidare och så där, för man tycker att de kommer inte ut ändå, så man gör det på det här sättet, och istället då har man fått lägga mer pengar och resurser själva från sin ordinarie verksamhet till att försöka förebygga och skydda sig då. Långa utryckningstider, såklart det är långa avstånd, så att det förstår man ju, men ändå, här finns en problematik också, att som vi såg bland annat det här exemplet i Kalix då, som kan få väldigt, väldigt hemska konsekvenser. Och mer i allmänhet också, att det finns en just fokus och en prioritering, som man ofta kallar det, på de allvarligare brotten, som man kallar det för, den här typen av livskvalitetsbrott i form av stölder, inbrott, skadegörelse. Andra ordningsstörningar som trafikproblem och trafikbrott prioriteras inte i tillräckligt stor utsträckning, och det är framförallt den här typen av brott som vi ser på lands- och glesbygd. När vi kollar på näringslivet och de företagarna som utsätts där, så är det de dominerande brotten och problemen. Och här har vi fått vittnesmål med även från branschorganisationen, men även från kommunerna själva, att det är svårare för landsbygdskommunerna att i större utsträckning jobba förebyggande och långsiktigt. Det gäller ju både kommuner med ett lägre invånarantal och så vidare, även färre anställda i kommunerna. Så är det inte sällan som den som har ansvar för det brottsförebyggande arbetet även har 3-4 kanske andra hattar på sig också, och jobbar alltså inte heltid med det här arbetet från kommunens sida, vilket såklart gör att det blir svårare att få en kontinuitet i det och en systematik i det såklart. Magnus, jag har inte riktigt koll på min tid nu i och med att det strulade lite, så du får väl liksom hojta till om jag behöver snabba på. Det går bra, Jakob, fortsätt. Ja, det är bra. Så länge PowerPointen funkar kör vi. Tycker jag. Ja, om vi tittar då lite på den här situationen. Vi nämner polisen mycket, pratar om långa utryckningstider och så vidare. Här har man ju ett långsiktigt mål från polisen som man kallar det för, alltså, mellan 2020 och 2024, och som man kallar då för en stark lokal närvaro. Den framgår ju av den strategiska verksamhetsplanen då, som man tog fram, kallade för strategi 2024. Och att i den så säger man ju då att stärka den lokala närvaron är en prioriterad del. Nu när resurserna ska fördelas, vi pratar mycket om att det ska bli fler poliser, och då pratar man att de här ska ut i lokalsamhället, i lokalpolisområdena. Och att man där också då ska stärka just den brottsförebyggande och trygghetsskapande arbetet. Och det ska ske framförallt genom det man kallar för utvecklade medborgarmöten och förbättrad service utifrån medborgarnas behov. Så att någon tanke här om att det ska byggas underifrån baseras på medborgarnas behov, för att också då öka närvaro i lokalsamhället.
Det här var de liksom tre målen man nämner här framförallt, och det här är från internrevisionens granskning då, som berättar om det här målet och som sedan också då har granskat det arbetet som har gjorts, hur utveckling har sett ut hittills från polisens sida. Och en del i det här målet är ju då att inte heller ska tillkomma några nya utsatta områden och att man ska reducera befintliga. Här så säger man tydligt att lokalpolisområdena ska vara basen för polisens verksamhet. Det har uttryckts i styrdokument att just lokalpolisområdena ska vara den här basen och att man, det är därför är viktigt att stärka den lokala närvaron och att man i det då ska genomföra ett antal aktiviteter för att lyckas med detta i hela landet. Inte bara i utsatta områden. Och att då antal poliser i yttre tjänst, det man trycker på här, är det som ska öka då under de kommande åren. Och då ser man två stycken nyckelaktiviteter i detta. Det handlar dels om att öka antalet områdespoliser för att möta just behoven i lokala lägesbilder. Och det handlar dels om att utarbeta en strategi här också för att ta hjälp av ordningsvakter, att komplettera polisens ordningshållande och trygghetsskapande arbete. Det är de två nyckelaktiviteter man har identifierat i detta. Så internrevisionen, enligt deras uppdrag, så har man ju granskat detta, tittat på hur det ser ut, vilka förutsättningar som finns för att nå de här målen och även det arbetet som har gjorts hittills då. Där ser ni nere till höger på källan där vad den här heter, den här granskningen, om ni skulle vilja titta vidare på den. Här ser vi vilka utmaningar som internrevisionen har identifierat. Och här så har man ju gjort ett antal intervjuer då som en del i den här granskningen, och i många av dem så framkommer här bland annat att lokalpolisområdena har en kraftigt begränsad förmåga. Alltså här pratar vi om de som jobbar ytterst liksom ute i kapillärerna så att säga i samhället, i polisens organisation, att man har en kraftigt begränsad förmåga och att man där också, så är det framförallt det brottsförebyggande och trygghetsskapande arbetet som har fått stå tillbaka. Man kallar det för att det har en låg status och att det inte prioriteras inom polisen då. Vidare så ser man att det finns en inåt och uppåt rörelse bort från lokalpolisområdena. Det betyder ju att helt enkelt att man kanske kommer ut och jobbar i en LPO som det kallas då, en kort tid, för att sedan antingen röra sig uppåt i organisationen eller inåt, alltså mer centraliserat, för att det finns här fler befattningar inom polisen än vad det finns poliser. Så det finns funktioner och andra roller som behöver fyllas så att säga, och då flyttar man dit för att man, det är en bra möjlighet för personen att utvecklas och ta steg vidare då. Men tittar vi på just lokalpolisområdena, så är det såklart att den här stora interna rörligheten som finns påverkar ju just lokalpolisområdena negativt, och just det här att uppnå det här delmålet om ökad polisiär närvaro i lokalsamhället blir såklart ännu svårare. Och ser vi då, som man säger här, man ska utgå från medborgarna, så från ett medborgarperspektiv också, så ser vi att att den här typen av rörelse ändå är oönskad, även om det såklart är bra att det finns en möjlighet att utvecklas inom polisen, så man ser till de anställda då. Och här ser vi då, tydligt är ju att målet är att det ska öka, och vi sa att det ska öka inom lokalpolisområdena, alltså längst ut. Men titta in i granskningen här som internrevisionen har gjort, så ser vi istället att mellan 2015 och 2019 så minskade antalet poliser som jobbar med en ingripande verksamhet, alltså med hela 633 poliser alltså. Och då såg man att det minskar i samtliga regioner, det minskar lite olika mycket, men i samtliga så har det ju minskat då. Så det är det man går in med så att säga från 2015 till 2019 nu när man har den här strategin 2020-2024. Och särskilt här så framkommer det i intervjuerna att sårbarheten är ju då särskilt stor i glesbygdskommuner. Att förlora en enda anställd i de här lokalpolisområdena påverkar ju direkt förutsättningen att just bedriva en verksamhet nära medborgarna, som man säger här. Vidare så framkommer det från polisanställda här som en del i granskningen att man ser att det finns en ökad polarisering mellan glesbygd och storstad här, där medborgarna i viss utsträckning känner sig bortglömda och nedprioriterade. De
där man också ser att många andra offentliga verksamheter har lämnat glesbygden. Det fick vi höra förra året också när vi hade Pontus Feldin här från Polisregion Nord som berättade och sa att ja, men vi är faktiskt en av de få ändå offentliga verksamheter som är kvar. Vi ser att fler och fler har lämnat. Men detta upplevs också bidra till ökade klyftor och att medborgarna känner sig bortglömda i glesbygden. Bedömningen som man gjorde då från internrevisionen är att det finns ett resursfördelningsproblem, alltså den här inåt-uppåt-rörelsen bland annat som bidrar till den, som just drabbar lokalpolisområdena hårt. Vi ser att den här inriktningen som man har haft sedan 2015, alltså sedan den här stora polisreformen kom och vi fick en enda polismyndighet, att just lokalpolisområdena ska vara basen för verksamheten och organisationen ska byggas underifrån, att det har man inte kunnat förverkliga. Här är ett citat från en av de här intervjuerna som gjordes i granskningen med, som just tycker jag illustrerar det här ganska väl. Att här bör det väl ändå finnas någon form av miniminivå när man säger att på samma sätt som det inom en region ska finnas miniminivå på ett visst antal PK-grupper dygnet runt för eventuella terrorhändelser, borde det även finnas någon form av miniminivå för närvaro i glesbygd. Det är väl ett ganska talande exempel där tycker jag. Ett talande citat. Så vi kan väl konstatera, jag tänker att jag trycker fram allt det här innan PowerPointen börjar bråka med mig igen. Vi ser att det är livskvalitetsbrotten, alltså stölder, skadegörelse då, inte minst i samband med djurrättsaktivism, men även ordningsstörningar i form av trafikbrott och trafikproblem och så här, som är stora problem där. Vi har en stor andel brottsutsatta företag här om man jämför glesbygd och storstad, om det är den jämförelsen vi ska göra. Och en låg polisiär närvaro och långa utryckningstider här. Sen ser vi även, som den här fjärde punkten berättar också, just att den organiserade brottsligheten har tagit fäste i större utsträckning än tidigare även på lands- och glesbygd. Och det är ju inte bara Austin Cantwell på Aftonbladet som skriver det. Det har ju även Brå visat i sin kartläggning där man har kartlagt narkotikamarknader då. Kom ju september 2021 den kartläggningen, så visar man det också. Och vad gäller det här polariseringen då, Magnus, om jag tar det lite snabbt bara innan du får komma in mycket här. Mycket kort. Ja. Att man ser att den här polariseringen har inte ökat under senare tid enligt forskare, utan snarare att den är stabil, men den finns ju fortfarande kvar, den här polariseringen, vilket såklart i de här sammanhangen ytterligare försvårar de utmaningarna som polisen har såklart. Jag tror jag stannar där. Tack så mycket, Jakob. Vi gör så, vi stannar där. Det blev lite längre, men vi har höjd för det programmet, så det är inga problem. Nu ska vi släppa fram Stefan Sydberg från Kiruna kommun. Stefan, du är vice ordförande i förbundsstyrelsen och vice ordförande i kommunstyrelsen i Kiruna kommun och moderat. Jakob beskriver här en situation utifrån ett landsbygd- och glesbygdsperspektiv med ett minskat antal poliser, yttre verksamhet, en ökad polarisering mellan glesbygd och storstad, samtidigt som storstäderna har exporterat en gängkriminalitet, en mer organiserad brottslighet. Jakob pratar om Sundsvall, Luleå, vi ser även Norrlands inland. Vad är din syn på frågor om brott och otrygghet ur ett, och inte minst stödet till de utsatta ur ett gles- och landsbygdsperspektiv? Jag ska komma till det. Jag tänker att jag behöver ju någon sorts bakgrundsbeskrivning av Kiruna där jag sitter då. Kiruna är en kommun på 20 000 kvadratkilometer. Vi är ungefär lika stor som Skåne, Blekinge och Halland tillsammans. I den här gigantiska kommunen så är vi 23 000 invånare ungefär, och av de 23 000 invånarna så är det runt 19 000 som bor i Kiruna med närliggande byar. Då pratar vi ungefär en mils cirkel runt kring Kiruna. Så ungefär 4 000 människor bor på en väldigt, väldigt stor yta i förhållande till övriga landet. I Kiruna så har vi en polisstation. Den ligger ju såklart i Kiruna. Tidigare på 90-talet så hade man polisstationer även i... Ja, jag kom in på det först.
De största byarna som ligger runt omkring Kiruna, det är Vittangi, det ligger 8 mil från Kiruna ungefär. Vi har Karesuando som ligger 18 mil från Kiruna. Vi har 13 mil till riksgränsen och vi har ungefär 7,5 mil till Nikkaluokta. Det är distanserna som vi pratar om. Vittangi och Karesuando går i samma riktning. Men det är distanserna vi pratar om när jag nämner glesbygden i Kiruna. Och de här 4000 människorna som blir totalen för de byar som ligger runt omkring. Vi har en polisstation i Kiruna. Tidigare har vi också haft en polisstation i Vittangi, 8 mil från Kiruna, och Karesuando 18 mil från Kiruna. De är nedlagda, och det är väl egentligen det som Jakob också nämner när det handlar om polisen och det tillbakadragande som har skett. Trots detta så är Kiruna ur ett medborgarperspektiv en relativt trygg kommun. De undersökningar som har gjorts pekar på att medborgarna upplever en trygghet. Man är inte rädd för att råka ut för brott i en större omfattning, även om det såklart finns en oro för till exempel inbrott och de stöldligor som härjar. Där ser vi inte att glesbygden är det som sticker ut, utan den oron upplevs även centralt i Kiruna, som inte är en stor stad, men i alla fall är ett större som är stor i sammanhanget om vi ser till kommunen i övrigt. Polisen som nämndes jobbar ju utifrån sina strategier såklart. Man jobbar ju med extra patruller och utgår från statistik som kan understödja även på landsbygden. Men man utgår från Kiruna, och det gör ju att det tar tid ibland. Det är nästan en timme till närmaste större, alltså det största mindre samhället vi har i Kiruna. Man saknar också resurser för att kunna återta de positioner som man tidigare har haft. Jag vet att det nämns att man vill alltså även på nationell nivå vill att polisen ska växa, men frågan är då egentligen att alltså när Jakob nämner de miniminivå på glesbygd, så är det vart går gränsen för glesbygden? Vart är det de här stationerna ska återupprättas? Pratar vi om återupprättande i till exempel Vittangi och Karesuando som är så pass små byar? Jag tror att det vore nödvändigt på grund av avstånden, men ur ett befolkningsperspektiv så är frågan ifall det är rimligt. Kiruna storkommun, den östra delen av vår kommun är det som jag skulle vilja peka som det utsatta området. Och då inte att vår glesbygd är särskilt utsatt, men jag tyckte särskilt utlämnad var ett väldigt, väldigt bra begrepp. Och det är den östra delen i vår kommun som är ett särskilt utlämnat område på grund av liten befolkning och stora avstånd. Man kan ju också säga att kommunens del i det hela, vi har inte heller bidragit. Vi har ju till exempel haft ett socialkontor i våra största mindre samhälle, Vittangi, som har blivit bortdraget. Och det är klart att det märks när kommunen, jag pratade i morse med en ambulanssjuksköterska som sa det också, att det är ju, man får, alltså det blir en ond spiral. Man får svårt att rekrytera till de här befattningarna på landsbygden, även från det sociala. Från det sociala samhället, både till ambulansen och rent allmänt, och rekrytera personal blir en utmaning. I det här, inte hålet, men i det här som skapas då är det vi ser är det laglösa landet som till viss del växer fram. Och det vill säga att man blir inte lika fullt benägna att anmäla brott, och det skapas en tystnadskultur kring vissa av de kring mycket av det som vi ser ske. Man löser problemen själv istället. Vi ser ju också i Kiruna, är ju en kontrastrik kommun. Kiruna är en kommun där vi har människor som tjänar väldigt mycket pengar. 41% av männen i kommunen är höginkomsttagare. För ett exempel, det är ju alltså industrin, vår tunga industri som driver det här framåt. 11,5% av männen är låginkomsttagarna, och många av de här skulle jag vilja påstå, jag har inte tagit på fötterna i serien, men jag vill påstå att många av de 11,5% lever i våran glesbygd. Det skapar ju också kanske till viss del en viss ökad upplevelse av orättvisa.
som spär på det här. En annan sak som har nämnts, det är ju, vi upplever inte att vi har något större problem med ett nyetableringar än så länge av kriminella ligor. Men vi ser också att vi har en ökad droghandel i byar där polisen inte är representerad. Vilket såklart skapar problem på sikt. Kiruna är också den enda kommunen i landet som har två gränser att vidmakthålla. Och där har ju, det faller ju inte på polisen, men vi ser ju också att tullens tillbakadragande från våra riksgränser har bidragit till en ökad införsel och utförsel av kriminella element, skulle man kunna, om man säger det, i vidskär. Ett ytterligare problem som vi får i det här sammanhanget, det är att det går inte att blunda för att det i vår östra kommun finns, eller runt om i vår kommun finns en konflikt mellan svenskar och samer. Och det är någonting som ligger och pyr under ytan. Där vi har framförallt kanske spetsas till mellan de två olika minoritetsbefolkningarna vi har, men även mellan turistnäringen och den renskötande näringen som slåss om behovet av landet, av det land som man verkar i, eller marken som man verkar i. Ytterligare skäl som vi ser är till att den här tysthetskulturen skapas, det är också att vi har vissa religiösa inslag från kristna från ja, kristna samfund som om det begås brott, och det kan ju också handla då framförallt kanske om hemfridsbrott och misshandel inom relationen. Är det så att man gör en polisanmälan någonting där, så då vet man att man gör inte bara en polisanmälan, utan jag frikopplar mig från hela det samhället som jag verkar i. Det blir en isolering på grund av alltså jag isoleras från de människor som jag rör mig, som jag är i närheten av. Vi får heller inte glömma bort att det är 35 mil från Kiruna till Luleå, och i Luleå finns våran närmaste brottsofferjour. Där finns också polisens stödjare, alltså de professionella stödjare som de har, som gör ett fantastiskt arbete. Men det är 35 mil, det är väldigt långt att söka stöd när man är utsatt för ett brott och faktiskt är beredd att gå till tinget. Det här förstärker oviljan att anmäla också. Så att det var en väldigt snabb sammanfattning av det läget som jag ser på Kiruna. Och jag vill igen betona att vår glesbygd är inte särskilt utsatt. Men vi kan konstatera att vår glesbygd är särskilt utlämnad. Mm. Jag stannar där. Ja, men tack så mycket, Stefan. Vi får anledning, tänker jag, att återkomma till ditt anförande. Och framförallt, tänker jag, i den avslutande diskussionen, är ju jag och vi väldigt nyfikna på dina tankar om hur vi kan bryta den här tystnadskulturen som du beskriver, som håller på att växa fram, och den här laglösheten i någon mening. Kan vi fortsätta på den inslagna vägen att fler och fler aktörer då lämnar lands- och glesbygden, och vad är det egentligen som krävs? Men jag tänker att vi återkommer till dig, och sen återtar vi lite tid så att vi kommer tillbaka till programmet. Och vad kan vara bättre än att lämna ord och bild till Steven Gerrand från Östersunds kommun och KD, med tanke på, Steven, din bakgrund som länspolismästare uppe i Jämtland. Det här är ju ingen rolig beskrivning som Jakob har givit här inledningsvis, och som också Stefan ger. Alltså, hur känner du det när jag hör laglöst land som håller på att växa fram, polisen fjärmar sig, en tystnadskultur som växer fram? Det kan väl inte vara någon rolig beskrivning, kan jag tänka mig, i din roll som för detta länspolismästare att höra. Va? Vad tänker du, Steven? Nej, men tack Magnus, och tack Jakob och Stefan. Ni har delat bilder som jag står helt bakom. Och det är ju
Jag har gjort en intressant vandring. Jag är ju polis i botten, började 1976 i Stockholm och sen pluggade juridik och blev kombinerad länspolismästare och flyttade upp till Jämtland 94. Så jag jobbar både i glesbygd och i storstad. Jag kan väl säga så här, jag känner en förtvivlan faktiskt över utvecklingen som blir här. Och jag delar ju Stefan då, som också sitter i kommunpolitiken. Alltså vi som du är kommunpolitiker, vi bär ju ett, vi får ju mer och mer i våra knän i den takten staten backar från sitt offentliga uppdrag. Och då framförallt när jag pratar om polisen. Ibland undrar jag, vad är det som har hänt egentligen med polisen? Jag menar, backarna, jag tycker om att backa liksom historien för att se till fredagsfrågan. Vart är vi på väg? Och idag om jag ställer mig den frågan. Så jag ser inget ljus i tunneln just nu. Vi har de här 61 utsatta områdena, men precis som Stefan säger, vi är de andra utlämnade områdena. Och jag tror ju inte fast alla partier slår sig för bröstet och säger 10 000 poliser 2024. Det är ju ingen quick fix, ska vi komma ihåg. För de här 61 områdena som troligtvis blir fler, de kommer ju ta de resurserna såklart. Och vi uppe i Kiruna och vi här, vi kommer inte se de här resurserna som man pratar om. Fler områdespoliser och allting. Och backar man i den här kontexten och ser den här, som man många gånger säger att nu blir polisen förstatligad då 2015, det är ju inte sant, för det var ju 1965 när vi klev från 566 kommunala polisorganisationer då in i 119 med Rikspolisstyrelsen. Sen har resan gått mot en centralisering och jag har följt det. Jag har sett den här utvecklingen över tid. Jag har också sett att man inte ställer tillräckliga krav på ledarskapet inom polisen. Man ställer alldeles för lite krav på att få ett ledarskap som jobbar mycket närmare organisationen. Och sen hamnar vi då 2015 i den organisation vi lever i. Som är, den är inte verklighetsanpassad. Stefan, vi är till polisregion Nord, halva Sverige, som leds från Umeå. Från ett ställe där regionsledningen sitter. Och 2015 när man införde den nya organisationen så tog man med ett penndrag bort den lokala politiska insynen. Man tog bort polisstyrelserna. Jag har idag som kommunalråd, jag har ingen träffyta, någon arena där jag möter polisledningen. Jag möter en mycket stressad kommunpolis. Och så lägger man fram förslag till medborgarlöften som inte håller en bra kvalitet. För mycket som Jakob tar upp också här, som jag ser och näringen som jag har suttit i möten med. Det som är oroväckande är att inte brott anmäls. För jag vet själv som länsstyrelsemästare, när vi gjorde våra analyser över ett område så hade vi två ingångsvärden. Anmälda brott. Statistiskt anmälda brott. Och nummer två, egeninitierad verksamhet. Det vill säga att det finns poliser ute som upptäcker brott och ingriper brott. Men i den takt glesbygden inte har några poliser så upptäcker man inga brott. Så bägge de här staparna faller ju ner. Och jag vet näringslivet, de anmäler inte brott längre. Och då tror polisen och lutar sig då på, vi är kunskapsorienterade. Vi utgår från, det är väldigt få brott anmälda i Kiruna i vissa delar. Det betyder att det är väldigt tryggt där. Men bilden är en helt annorlunda. Det finns en dold brottslighet som inte kommer upp till ytan. Det här är ett jätteproblem. Och det har krigat lite grann för att vi ska få tillbaka den lokala politiska insynen. För vi sitter som lokala politiker här nu. Nu vet vi inte än om det kommer en lagstiftning som säger att vi i kommunen ska ha ett större lagligt ansvar eller brottsförebyggande verksamhet. Vi jobbar för fullt med det. Sen skäller jag inte på polisen. De poliser som jobbar och sliter i en organisation som inte är anpassad till verkligheten. För jag påstår att all polisverksamhet ska utgå från lokala perspektiv. Det är det som bygger styrkan i samhället. Och jag håller inte riktigt med Pontus Feldin, men det är ett uttalande från förra året. Polisen har lämnat glesbygden. Det enda som finns kvar, det tror jag stämmer också upp i Kiruna, det är räddningstjänsten. För de har sina placeringar utifrån att de har ett visst krav på sig att kunna ingripa. Det finns inte längre. Vi har kommuner i Jämtlands län som polisstationen är nedlagda, bortplockade. Och vissa tider på dygnet finns det bara poliser i Östersund som täcker en yta på 60 mil från norr till söder. Så att på något vis har det gått på tok. Och det som är intressant när man backar det här. Jag tittar rätt mycket då tillbaka i polisberedningen inför den stora saken som skedde 1965.
förstatliganden, så var de politikerna i slutet av 50-talet. De satt, då skulle vi kunna, om vi kunde ha en tidsmaskin, sätta dem här framför dig, Magnus, så skulle de säga saker så att, ja men vi håller med. Exempelvis då, i 1962 års riksdag så var det två folkpartister som motionerade, och de skrev så här: att kontakten mellan allmänhet och polis kan befaras bli sämre i de nya stora polisdistrikten än nu, särskilt i glesbefolkade landsdelar. Det är väldigt viktigt att polisen genom lämpligt avvägda mindre posteringar i periferin lätt kan nås av bygdens befolkning, och att polisen vid utryckningar inte får allt för långa transportvägar. Det blev precis tvärtom. Man anmäler inte brott, och det här brottsoffer, jag träffar ju medborgare, jag träffar näringslivet, och det som jag känner oro för, det är att förtroendet för statens förmåga att upprätthålla trygghet och säkerhet, att upprätthålla det vi kallar våldsmonopolet, det börjar falla. Och jag ser det själv i egen kommun här, så dubbelbeskattar vi egentligen våra medborgare för att få trygghet och säkerhet. Vi har det beryktade busstorget mitt i Östersund där polisen inte mäktar med att vara närvarande. Och medborgarna betalar statlig skatt för att det ska finnas en fungerande polis. Sen får vi ta kommunala skattepengar och anställa ordningsvakter för att upprätthålla ordning och säkerhet i en busstation, så resenärerna inte behöver utsättas för brott. Och det här är att vi är utlämnade. Och jag känner en förtvivlan igen då. Alltså det är ju inte polisens fel, utan det är faktiskt den nationella politiken. Alla partier är inberäknade. Det är ingen som man ska hänga ut särskilt mycket med. Det här, och det här kanske blir en väldigt stor valfråga i år. För hur den är, trygghet, säkerhet berör alla människor. Det handlar inte bara om polisen. Vi backar tillbaka. Jag tror både Stefan och jag, vi har krigat här. Vi hamnade i en pandemi som tog kommunala resurser och fruktansvärt. Vi kunde inte heller lägga allting på att jobba mer brottsförebyggande. Alltså det gungar rejält, vill jag påstå. Så att, ja, vi kommer väl till det sen. Hur ska man göra? Hur ska vi komma vidare? Ja, alltså det är väl en svår väg att vandra. Men jag tror mycket på dina inledande ord, Magnus. Och det har vi pratat om förut här, att man måste sätta ner foten och ha en parlamentarisk trygghetsberedning eller polisberedning. Alltså vi måste våga tvinga polisens organisation till att bli verklighetsanpassad. För den är inte det. Och vi måste också få till ett ledarskap inom polisen som också är effektiv. För om den här polisen hade varit en privat företag, med den dåliga leverans man har av sina tjänster och sina produkter, det vill säga komma på plats, göra brottsplatsundersökningar. Jag har lyssnat på flera företagare som känner en förtvivlan. Polisen kommer inte göra brottsplatsundersökningar. Brotten blir nedlagda. Hade det här varit ett privat företag så hade hon gått i konkurs för länge sedan. För aktieägarna hade inte köpt den verksamheten. Men statens verksamhet pågår och den rullar. Trots att revisionen pekar på olika saker som mycket bra har gjort här nu. Men sista jag ska säga är att jag blir väldigt besviken på den naiva inställningen. Jag tror att 10 000 nya poliser löser allting. För det tar, och det vet jag av mina 43 års erfarenhet som polis, det tar 6-7 år att bli en fungerande bra polis. Precis som det är att bli en bra läkare, en bra hantverkare. Det här är ett hantverk. Man jobbar med människor, så det är ingen quick fix, det är ingen hyllvara nya poliser. Och det är också som är oroväckande, som Jakob beskrev, det är att man inte får poliser att jobba i lokalpolisområdena. Och det kan man också ha funderingar på. En del som polisen måste fundera på, det är att ändra rekryteringen. Jag tycker vi ute i kommunerna ska kunna påverka hur rekrytera lämpliga människor från bygder där man vet att de kommer tillbaka och inte har en nationell rekrytering där man inte alls kan säkerställa att man får tillbaka poliser till landsbygden. Och det har ju blivit den här polariseringen då. Det är storstäder mot landsbygden och den ökar den här polariseringen och urbaniseringen. Så jag känner en stark oro för framtiden faktiskt. Jag kan stanna till det. Ja, men tack Steven. Jag tänker samma som vi sa till Stefan, att vi kommer tillbaks till dig och er i den avslutande debatten här. Men man verkligen känner din frustration, man känner den där förtvivlan och du pekar ju på omständigheter som också Stefan tar upp. Och om vi tar med oss det som du och Stefan har sagt, så tar vi med oss det till den nationella nivån och lämnar efter en liten introduktion från min sida här ord och bild till statssekreteraren Oskar Magnusson från Näringsdepartementet. Välkommen Oskar, du har
kunnat lyssna till en beskrivning nu från Kiruna och från Östersund utifrån ett lands- och glesbygdsperspektiv. Där man är en, ja, om inte uppgivenhet så är det verkligen en allvarlig bild man beskriver, men ökad polarisering mellan glesbygd och storstad. Vi ser att många samhällsfunktioner har lämnat och fortsätter att lämna mindre städer och glesbygd och landsbygd, samtidigt som vi ser att andra flyttar in, brottsligheten, den organiserade brottsligheten som får fäste i Sundsvall och Luleå, och även nu rapporter om Norrlands inland. Och därför så ska det bli intressant att få ditt perspektiv och Socialdemokraternas perspektiv. Hur ser ni på frågor som rör brottslighet och otrygghet ur ett lands- och glesbygdsperspektiv? Och vad vill du säga till Stefan och Steven? Varsågod, Oskar. Vi ska se mikrofonen där. Funkar det bättre om jag gör så? Nu fungerar det bättre. Varsågod. Jag hoppas att ljudet är okej. Jag fick ta ur mitt headset. Ja. Det låter bra. Utmärkt. Nej, men jag ska börja med att tacka för inbjudan. Jättekul. Jag har ju bytt jobb här ganska nyligen. I december blev jag statssekreterare på Näringsdepartementet med ansvar för landsbygdsfrågor. Men dessförinnan så har jag ju jobbat på justitiedepartementet här de senaste åren tillsammans med Mikael Damberg när han var inrikesminister. Så jag har ju jobbat en längre tid med polis och åklagare och rättsfrågor än vad jag har gjort med mitt nya område. Men nu får vi äntligen en chans att väva ihop de här två. Så att det ska bli jättekul och intressant att ha en diskussion till tillsammans med er. Tyvärr måste jag säga att jag var tvungen att avsluta lite sent där, så att jag hörde inte den första introduktionen och bara delvis den andra, men jag hoppas att vi kommer ett samtal längre fram också, så att då kan vi förhoppningsvis också återkomma till er bild av var vi är idag. Men om jag ska försöka säga något om den bilden jag har, så är det väl en av fortsatt stora behov, och det gäller hela landet. Det gäller såväl våra storstäder som våra mindre städer och våra landsbygder och glesbygdsområden. Vi har ju, och det är definitivt på fler områden än bara polisen och rättsväsendet, under en ganska lång tid haft en period där samhället har dragit sig tillbaka och varit för frånvarande. Det är egentligen samma problematik, tycker jag, man kan se i våra utsatta områden, i städer som vi ser på landsbygd och glesbygd. Och det där tappet har ju politiken bestämt sig för att vi ska hämta igen. Vi har påbörjat en resa nu och det finns ett starkt stöd i riksdagen, och jag tycker också att de allmänna vindarna som blåser nu, det är ju liksom inte längre liberaliseringar och privatiseringar som är det som efterfrågas, utan folk vill ha ett starkt samhälle som levererar välfärd och trygghet, och det ska göras i hela landet. Men idag är det ju framförallt trygghetsfrågorna vi pratar om, och jag tror att liksom en första insikt man måste ha med sig, det är om att Sverige är ett stort och avlångt land där villkoren och förutsättningarna skiljer sig åt. Så är då det där, det ska vi alltid ha med oss. Jag tror dock att det finns ändå några generella sanningar, och en av dem, och jag tror ni har varit inne på det tidigare, det handlar ju om att vi har för små myndigheter idag. Vi måste bli fler, och vad gäller polisen så är det ju deras resa mot 10 000 fler anställda 2024 som dimensionerar och drar tillväxten i det övriga rättsväsendet. Så det där, det är ju liksom, det finns massa
andra mer specifika frågor som vi också kan diskutera. Men för min del, min bild är helt klart att det är den grundläggande och den viktigaste frågan att leverera på idag. Och vi har ju kommit en bit på väg. Jag tror att nu i januari så klev vi över så att vi är 2000 fler poliser och nästan 4000 fler civilanställda än vi var 2016 när vi börjar räkna. Och jag tror att man måste ha en insikt om att det där på vissa håll i vissa lokalpolisområden, när jag varit ute så vet jag att det där personalen börjar märka det. Man får fler kollegor. Det blir en något mindre pressad situation, men jag tror att det är liksom för tidigt att ha förväntningar på att man ute i samhället ska känna att det faktiskt har blivit några fler radiobilar som rullar, att det finns fler poliser att tillgå. Det där tror jag att det kommer ta ett tag till innan människor börjar märka det. Och det är också så att den här tillväxtperioden är ju som ni vet, framtung på civilanställda och baktung på poliser. De flesta poliser kommer ju att komma i slutet av tillväxtperioden, om vi har väl drygt 3000 polisstudenter i utbildning just nu. Men det är ju inte bara nya poliser. Fortsatt jätteviktigt för myndigheterna att jobba vidare med att säkerställa att vi nu, som vi haft de senaste åren, att fler av dem som tidigare har valt att sluta återvända till myndigheten. Vi ser en sån trend, det är positivt. Och samtidigt att färre väljer att sluta. Och det är så statistiken ser ut. Och det där är jätteviktigt för poliserna att jobba vidare med. För precis som vi hörde tidigare här så är det jättebra med många nyutbildade poliser. Men det är som de flesta yrken, man har en viss period som man måste jobba sig igenom yrket innan man har lärt sig alla delar av jobbet och kan leverera fullt ut. Så att det är en utmaning som myndigheten måste ha med sig under lång tid, att säkerställa att man kan också jobba med vidareutbildning och stöttning så att det fungerar som en god helhet. Men det där liksom, tillväxtmålet är ändå A och O. Det är på samma sätt viktigt för Stockholm, Göteborg, Malmö som det är för liksom, Skara, Kiruna och Östersund där vi panelister kommer från idag, tror jag. Så att det är viktigt. Sen är det klart att jag tror att behovet av och viljan att kunna känna trygghet skiljer sig inte åt om man bor i centrala Stockholm eller utanför Kiruna. Däremot tror jag att det är olika faktorer som styr. Jag tror att oro i Stockholm snarare kommer sig av att det är väldigt mycket som händer, inklusive brottslighet runt omkring, och man vet att det finns en faktisk utsatthet. Men vet du själv, min egen uppväxt, och när man bor och lever på landet, så det är det ju något annorlunda där. Det är snarare att man också i långa perioder är helt själv, och händer det då något i ens kommun så sätter ju det fingret på vilken utsatthet som man har. Så att jag tror att det kan vara lite olika faktorer som styr, och det är också delvis andra olika brottstyper som också är det som skapar både faktisk och upplevd otrygghet. Det är klart att bor man i ett litet skärgårdssamhälle så är det troligt att man känner en oro för stölder av båtmotorer, dödsskjutningar och tvärtom om man bor i Järva kanske. Men samtidigt, det är mycket som samtidigt också går igen. Alltså, vi har utmaningar och problem med
Både tillgreppsbrottslighet, mäns våld mot kvinnor, sexualbrott och mycket annat som går igen i hela landet. Och det där måste samhället klara av att stävja och agera på. Vad gäller det som kanske är specifikt och det som vi i alla fall pratar mest om när det gäller brottslighet på landsbygd, så är det ju så att vi... Det har varit för lätt för inte minst internationella subligor att operera i Sverige. Det där är ju det är en insikt som har funnits ett tag nu, och vi kommer behöva fortsätta jobba vidare med att, som har gjorts de senaste åren, stärka inte bara polisen men också tullens verksamhet med fler kollegor, bättre befogenheter. Vi har ju nu den remitteringen är precis klar, men det kommer också komma förslag på att polisen ska få bättre möjlighet till kamerabevakning, läsa av och använda sig av det man får in också i form av titta på registreringsskyltar, också bättre befogenheter att göra husrannsakan i fordon och kroppsvisitation. Det där tror jag är ett viktigt förslag som kommer komplettera det arbetet. Polisen stärker också sin samverkan både i Öresundsregionen. Med dansk polis, de har ju samlokaliserat sig. Vi har ju också i förra året slutit ett polissamarbetsavtal med Finland som gör det möjligt att den landgränsregionen där också samverkar på ett bättre sätt och hjälpa varandra när så är skäligt. Oskar? Ja? Jag tänkte här, kan du säga någonting, alltså en fråga som inte har uppmärksammats särskilt mycket, det är ju faktiskt näringslivets utsatthet för brott, och både ur ett storstadsperspektiv men kanske en större utsträckning utifrån ett glesbygd och landsbygdsperspektiv, där vi om än har ännu mindre kunskap om hur verkligheten ser ut än när det gäller andra typer av brott mot allmänheten. Näringsdepartementet, vad tänker du om det och vad gör ni? Men jag tror att det där, det är ju det är inte en brottstyp eller ett enskilt problem. Vi har ju jobbat med de här reglerna om tillträdesförbud. Jag hoppas att det gör viss skillnad, men jag vet att det finns synpunkter på det, att man kanske behöver göra ännu mer. Sen har vi ju, sen ser vi också problem med, jag har sett under pandemin, att bolag tas över och utnyttjas som brottsverktyg. Vi vet också att näringsidkare kan utsättas för hot och utpressning, och jag tror att allt det där det är ju problem som måste uppmärksammas, och där man precis som medborgare övrigt har all rätt att kunna ställa krav på att polis och rättsväsende gör det man ska, att man kommer ut och att man utreder och att det också leder fram till fällande domar i högre utsträckning än bara tidigare. Jag tror också där att vissa liksom av de stora generella lösningarna är ju såklart också tillämpbara här. Det är klart att om man driver en liten butik i Haparanda, så är det klart att jag skulle väl ändå säga att liksom, den största och viktigaste förbättringen vi kan göra, det är att se till att det finns fler poliser och fler myndighetspersonal tillgängligt även där. Vi ska snart lämna över till Pontus här för att få just en näringslivs perspektiv här. Men jag kan ju inte låta bli att tänka så här, att om jag vore kommunalråd nu i Östersund eller uppe i Kiruna, så skulle jag nog inte känna mig helt betryggad efter din redogörelse här för vad som har gjorts. Så jag menar, du talar väldigt mycket om ansträngningarna också, kanske inte lika mycket om resultaten. För jag menar,
den lägesbild som vi har fått beskriven för oss här initialt av statsvetaren Jakob Entvall, men också av kommunalråden då från Kiruna och Östersund, och är ju väldigt förskräcklig, med en ökad polarisering mellan glesbygd och storstad, en ökning av den organiserade brottsligheten och gängen, ett laglöst land som håller på att växa fram, en ökad droghandel, en förtvivlan där staten backar från sitt uppdrag och där man inte ser något ljus i tunneln, och en icke-verklighetsbaserad politik från alla riksdagspartier. Det är ju ord och inga visor. Och för mig som moderator så låter det som att det du talar om, förutom att det är ansträngningar snarare än resultat, så känns det ju lite också att du och ni är ute och jagar en elefant med en ärtbössa. Mm. Nej, jag delar inte alls, den bilden. Jag tror att vi som politiker på alla nivåer, vi har ju också ett ansvar att motverka polarisering och inte spå på den och ta det ansvaret vi kan ta. Jag tror att där jag sitter och det regeringen kan påverka, det är ju framförallt att se till att, staten finns närvarande, och det är allt. Är staten närvarande idag då? Nej, men om man tittar på, siffrorna till exempel för polisregion Nord, så har det blivit nästan 200 fler poliser nu senaste åren. Det är liksom fakta. Där sker det ju ingen nedmontering och neddragning. Man kommer bygga ett nytt stort polishus i Kiruna. Det öppnas ett nytt häkte i Östersund. Nyligen här i januari så kom det... Eller om man tittar på senaste året där jag kommer ifrån, så har det då kommit 25-30 nya poliser till Skaraborg. Alltså utvecklingen går åt rätt håll. Det är så sen förstår jag att känslan fortsatt kan vara att vi inte har nått i mål, att man inte börjat se och känna den här förändringen. Och det accepterar jag fullt ut, men vi måste också förhålla oss till vad fakta är och vad siffrorna säger. Och jag tror också att om man... Och nu pratar jag verkligen inte bara för mitt eget parti, men det finns ju ingen fråga nästan, tror jag, som det finns en bredare uppslutning kring i riksdagen än att vi ska ha fler poliser och att vi ska ha skärpta straff och att vi ska ha ett rättsväsende som också levererar mer pang för pengarna. Ja. Men bra, Oskar, då tar vi dig på orden. 2024 när vi träffas nästa gång, eller vi kanske träffas innan dess, då ser vi effekter av de ansträngningar som du beskriver. Ja, vi ser i alla fall att vad gäller polisen så har de 10 000 fler anställda. Det är vad rikspolischefen säger. Och sen tror jag att det kommer ta ytterligare en tid innan det där liksom känns och märks fullt ut i hela landet. Men att det ska bli så, att det kommer bli så, det tror jag absolut. Ja, vi ska ta och släppa in några av dem som lever närmast problemen, nämligen företagarna. Och företagarna också ur lands- och glesbygdsperspektiv. Pontus Lindström, så ska vi avrunda sen med en debatt där vi släpper tillbaka kommunalråden. Ja, Pontus, du har haft förmånen att sitta och lyssna lite här nu på lägesbilden och situationen och frustrationen som man beskriver. Vad är det dina medlemmar rapporterar, och hur skulle du vilja beskriva situationen? Varsågod. Så Stefan och Steven är hungriga på att komma in också, men jag börjar då. Tack för inbjudan här, ett otroligt välbehövligt seminarium, även om ju detta inte är första gången som de här frågorna diskuteras. Jag kommer då från Företagarna. Företagarna är Sveriges största och närmsta organisation för företagare. Vi finns med lokala föreningar på 250 orter i hela landet, både i storstäder och på landsbygden. Och men under de senaste, vad ska vi säga, 5 åren så har vi behövt lägga allt mer tid och resurser på att hantera kriminaliteten som drabbar våra medlemmar. Vi gör ju kontinuerligt mätningar bland våra medlemmar och företagare som de viktigaste frågorna. Och då hamnar lag och ordning antingen på nummer 1, 2 eller 3 numera när vi frågar. Och det gjorde det inte tidigare. Och innan jag går in mer specifikt på hur våra medlemmar på landsbygden drabbas av brott, så är det företagarnas ingång att näringslivet är en helt avgörande sektor och part för att förebygga och motverka brotten. Vi,
menar bestämt att välmående och växande lokala företag både på landsbygden och i storstäderna är den absolut bästa medicinen för att komma åt kriminaliteten. Därför att om företagen växer och anställer så ökar skattekronorna som ska finansiera de stora satsningarna på rättsväsendet och 10 000 fler polisanställda. Och fler individer då kan hitta en alternativ väg i arbete istället för att begå stölder och skadegörelse på fritiden. Det kan låta banalt det jag säger nu, så ta inte illa upp Oskar, Stefan och Steven, men vi behöver hela tiden påminna politiker och makthavare om det här grundläggande sambandet. Och sedan står ju näringslivet också för många av de säkerhetslösningar som kommer krävas för att motverka brottsligheten. Men hur ser då situationen ut för de företag och företagare som driver företag på lands- och glesbygd? Först så ska man komma ihåg att dessa företag är en otroligt heterogen grupp. Det är lätt att vi ser en lantbruksföretagare framför oss, men det handlar om tillverkning, byggföretag, tjänsteföretag, butiker och besöksnäring inte minst. Och varje bransch har sina utmaningar och jag kommer inte hinna gå igenom helt hur de olika företagen drabbas. Och även där att definiera lands- och glesbygd, det är ju inte helt enkelt, därför att i alla glesbygdskommuner så finns det ju en centralort, men sen så finns det också en periferi utanför centralorten. Även i Skåne där jag kommer från, en geografiskt liten region jämfört med Norrbotten, Västerbotten och Jämtland med 1,5 miljoner invånare, så finns det delar där företagare upplever att den polisiära närvaron är otroligt låg och brottsligheten är hög, inte minst i de nordöstra delarna. Så man ska bara ha med sig det här. Och det vi kan säga om i våra undersökningar från våra medlemmar som driver företag på landsbygden är att det är en allmän känsla av uppgivenhet. Men också att man är ganska luttrad och att man har en otroligt låg förväntan på den statliga servicen. Vi frågar till exempel om man tycker att de skattekronor som man betalar in leder till att man kan känna trygghet och säkerhet. Att staten levererar där, och där är det 4% som instämmer i det påståendet. Så det är ju, Steven, du var inne på det också, det är ju ett samhällskontrakt som redan har brustit, och det handlar såklart inte bara om brott och otrygghet, utan det är sjukvård och skolor, bensinmackar, postutlämning, vägar, digital infrastruktur. Den här listan kan göras väldigt lång, men vi får väl hålla oss till brottslighet idag och de här särskilt utlämnade områdena. Jag håller med om att det är en väldigt träffande beskrivning. Vi pratade om det här med anmälningar. Av de företagare som vi frågar på landsbygden så är det 70% som avstår från att anmäla brotten. 70%. Och vilket naturligtvis gör att den här officiella brottsstatistiken innehåller otroligt stora mörkertal. Och när vi frågar vad anledningen är till att man inte anmäler brotten, då är företagare på lands- och glesbygd överrepresenterade när det kommer till att man inte ser någon poäng alls med att anmäla. Man har kanske gjort det en gång, två gånger, men när det endast leder till en nedlagd brottsutredning och att ärendet blir direkt avskrivet, ja men då ger man upp och slutar anmäla. Och det är ytterligare en viktig påminnelse om det akuta behovet av en ökad lokal polisiär närvaro i hela landet. Även om de flesta brottsanmälningar sker digitalt på polismyndighetens hemsida, så krävs det ibland att polisen kommer och genomför en fysisk brottsplatsundersökning, vilket givetvis försvåras om närmsta polispatrull befinner sig några timmar bort. Och sen när vi frågar om vilka åtgärder företagen har vidtagit för att minska brotten och skydda sig, så är det klart fler företagare på landsbygden som anger det här med grannsamverkan. Vilket nödvändigtvis inte behöver innebära att man tar lagen i egna händer, men att man i olika nätverk varnar varandra för att en stöldliga är i trakten. Också ytterligare ett symptom på en känsla av att polisen helt enkelt inte finns där. Och vi ser också en otrolig uppfinningsrikedom bland våra medlemmar när det kommer till hur man kan skydda sig mot brott. Vi gjorde nu senast en undersökning där vi fick fram ljudlarm som skapar illamående känslor bland förövare. Vägbommar, vakthundar, GPS-spårsändare, elstaket, drönare har börjat komma nu. Och det här beror ju på att staten helt enkelt inte finns där, och vi menar ju att man som företagare och medborgare inte ska behöva lägga
en massa pengar på att skydda sig på privat säkerhet. Men det är en konsekvens av att vi inte har någon lokal polis som kan tillhandahålla trygghet. Och sen när vi frågar om vilka åtgärder som behövs för att minska brotten, då är företagare på landsbygden också överrepresenterade när det gäller svarsalternativet fler synliga poliser, vilket hamnar i topp, följt av en ökad samverkan och samarbete mellan kommunen, polisen och det lokala näringslivet, samt att polisens resurser ska rikta in sig mot vardagskriminalitet och mängdbrott. Där skiljer sig företagare på landsbygden lite från sina kollegor i storstäderna, som i högre grad anger ökade och hårdare insatser mot gängkriminalitet. Men på landsbygden så är det fler poliser som efterfrågas och en ökad kontakt med polisen. Polisens omorganisation 2015 hade ju som bekant som syfte att komma medborgarna närmare, men så har det absolut inte blivit. Fler poliser är naturligtvis inte svaret på allt, men det är detta som är top of mind när företagare på landsbygden tänker kring sin egen trygghetssituation och säkerhet. Våra undersökningar visar också att var femte brottsutsatt företagare på landsbygden har övervägt att lägga ner sin verksamhet eller flytta sin verksamhet. Var femte, det är helt fruktansvärda siffror skulle jag säga, och det knyter an igen till det jag nämnde innan om vad som händer med en ort om de lokala näringsidkarna får nog och lägger ner eller flyttar. Det blir minskad service, färre jobb och färre skattekronor, och just därför har ju vi på Företagarna tillsammans med andra näringslivsorganisationer ska sägas tryckt på att brottsligheten som drabbar företag måste börja kartläggas. Därför att som det ser ut nu så har varken polisen eller kommunerna, skulle jag säga, någon egentlig koll på hur brotten drabbar näringslivet, om man ska vara krass. Och för att företagare i hög utsträckning ska börja anmäla brotten igen, då måste polisen bli ofantligt mycket bättre på att hantera mängdbrotten och livskvalitetsbrotten som drabbar företag och deras anställda. Och det ska avslutningsvis också sägas att när det gäller bemötande och liknande från polisen så är företagare på lands- och glesbygd ganska nöjda. Och det sista jag vill när jag sitter här är att skälla på de få poliser som verkligen finns och som själva ansvarar för att med en bil täcka halva Jämtland. Men vi som organisation måste ändå utgå från företagen, och där har vi idag en polisorganisation som på grund av politiska beslut under flera decennier inte fungerar och som inte kan tillhandahålla trygghet och säkerhet, oavsett om det gäller landsbygden eller i städerna. Jag tror att för många företagare skulle någon form av drömscenario vara att det kom en spontant besök av en patrullbil där man kunde sätta sig och ta en kaffe med den lokala polisen och diskutera trygghetssituationen och vad man kan göra som företagare för att förebygga kommande brott. Men vi är en lång bit kvar tills vi är där. Tack så mycket, Pontus. Och då tänker jag att vi kan väl öppna upp för en diskussion här. Och en ingång då i en sån diskussion kan ju vara det här som Steven lyfter fram, att alltså att när staten inte levererar så måste kommunerna gå in och täcka upp, vilket betyder att det blir någon form av dubbelbeskattning. Det Pontus säger, det är ju egentligen en trippelbeskattning. Och då tänker jag, om vi släpper upp alla här, hela gänget, och börjar med dig, Oskar, då. När det gäller skolan så är det ju väldigt mycket fokus just nu på en diskussion om vinster i välfärden. Men är det något område där vi ser extremt mycket vinster i välfärden, så är det ju faktiskt när det gäller frågor om säkerhet och trygghet, där kommunerna får upphandla ordningsvakter när den statliga polisen inte levererar, och där det företag får ytterligare addera kostnader när det som staten och kommunerna gör inte räcker till. Vad tänker du utifrån det? Utifrån ett vinster i välfärdsperspektiv, Oskar? Jag är inte helt säker på om jag förstår frågan faktiskt.
Ja, okej. Okay. Om vi säger så här. Vi är överens om att vi ser många privata alternativ som har gått in när den statliga skolan kanske inte har levererat i alla delar. Och därför är det ju väldigt mycket diskussion nu om just, är det här en del av lösningen eller är det ett problem? Är det så att man ska kunna tjäna stora pengar på att staten inte tillhandahåller skolor? Ja. Och här har vi ju en motsvarande situation, kanske i en större utsträckning, men där den diskussionen helt lyser med sin frånvaro. Mm. Och då tänker jag, ska det vara så att man ska betala dubbelt, att kommunerna måste göra det som staten inte gör? Ska det vara så att man måste betala trippelt som företagare när stat och kommun inte kan fixa det här? Yes. Nej, men det tycker jag inte. Jag tror att det är klart att det där, det märker jag också när man har rest runt mycket i landet, att det skiljer sig åt. Många platser har man kommit väldigt långt i samverkan mellan polis och kommun. Man vittnar från bägge håll att man har tagit stora steg framåt i sin samverkan. Också fått det fungera bra, både med de Alfri-kameror som sätts upp, men också hur ordningsvakter som bekostas av kommunen samverkar med polisen. På andra ställen har man inte kommit lika långt. Det där man fortsatt en resa att göra. Nej, jag tror att, och det verkar vi alla vara rörande överens om, att vi den här satsningen på 10 000 fler polisanställda, den är grundläggande, och staten har definitivt inte gjort vad man skulle ha gjort på den fronten på många, många år. Men det är såklart en process som tar en viss tid, men det är något vi är mitt uppe i nu och som är det allra viktigaste som politiken på nationell nivå kan leverera. Så att det är full fart framåt mot 2024, och det där syftar ju till att staten ska kunna göra sitt ut i alla kommuner. Men sen behöver vi också jobba vidare med, jag tror att det är väldigt positivt att vi ser hur kamerabevakning byggs ut runt om landet. Det där är ett bra verktyg, allt mindre kontroversiellt ur integritetssynpunkt. Det är också något vi ska jobba vidare på, där staten ska leda det arbetet för att nämna något. Straffsatser som skärps, det är också något som vi inte har gjort tillräckligt av, men som vi nu levererar på. Stefan och Steven, full fart framåt, säger statssekreteraren Magnusson. Utvecklingen går åt rätt håll. Känner ni er lugnade, Stefan? Nej, men alltså jag inte riktigt. Jag blir lite exalterad där. Nej, men inte riktigt. Alltså det som man får inte glömma bort. Jag tycker det är fantastiskt bra med de här 10 000 som man pratar om när det gäller polistillväxten, och även om huvuddelen är civilanställda, så behövs ju de också. Ja. Men vi ska inte glömma bort att polistillväxten sker ju i förhållande till befolkningsökningen. Det vill säga att huvuddelen av de poliserna som kommer att komma ut nya, de kommer att behövas där städerna växer. Vi ser ju inte riktigt den befolkningstillväxten, i alla fall inte i våran glesbygd. Och då tror jag också att även om man bygger en ny polisstation i Kiruna, vilket man inte hade gjort om vi inte hade haft en stadsomvandling, så kommer ju inte så många av de poliserna att placeras i Kiruna. Jag är skeptisk. Och jag tycker som sagt, jättebra med fler poliser, men polisen gör ju nästan tjänstefel ifall man inte placerar ut de poliserna där man ser en befolkningstillväxt. Och då faller vi ju in på Pontus och det han nämner, att näringslivet behöver ges för, alltså, ja, och det var ju den frågan du ställde till mig också, hur ska vi lösa det här och bryta tystnadskulturen? Ja, jag tror ju att vi behöver lösa det genom att en ökad polisiär närvaro, ja. Den ökade polisiära närvaron kommer inte ske om vi inte får fler människor som bor på landsbygden. Frågan är ju, är det intressant för kommunerna, är det intressant för staten? Det är ett jättejobb att lösa det, det är stora kostnader kopplat till det också. Så att sen ska vi inte glömma bort att vi har ökat, för att lösa och få 10 000 fler anställda, så vilket är ett jättebra mål. Så krävs det också inte bara att man utökar antalet utbildningsplatser, utan att man också fyller upp utbildningsplatserna. Det gör inte polisen idag. Jag ser att det här målet blir väldigt svårt att nå. Jag slutar där. Mm. Steven, är du lugnad? Nej, det är jag inte.
med all respekt. Jag tycker att jag beskriver en ambition såklart som jag inte har någonting emot när man, om man nu pratar om poliser och inte med det här ordsvängandet som en rikspolischef kom en gång med polisanställda och lurar upp oss på läktaren med antalet anställda och det blev fler civila. För det är ju så att medborgarna vill ha poliser i yttre tjänst helst. Och inte poliser nu, utbildade poliser som är max 1-2 år i yttre tjänst och sen får inre verksamhet. Precis som Jakob beskrev den här rörelsen från loporna inåt i organisationen. Och det är ju det här som jag tycker ibland blir så tråkigt med polisen numera. För att när det händer någonting i ett område, då står polisen och säger att nu, oj, vi har nu beslutat om trygghetsskapande åtgärder. Det låter ju fint. Och då frågar man, vad är det? Ja, vi har en fotpatrull i området. Fotpatrull som är en storstad i kärnverksamhet. Det behöver inte ens ingå ett medborgarlöfte. Det är vad polisen ska göra ute bland människorna. Nej, jag är inte ett dugg trygg i det här. För att 2024, men åren fram till 2024 då? Vad gör vi med det vi har? Vi har en polisorganisation, vi har ett antal poliser. Och jag tycker att staten rundar egentligen hela tiden kärnfrågan. Vad gör vi med den organisation vi har? Provtrycker man den eller inte? När jag satt som den sista länsbygdsmästaren här i Jämtland så hade vi den nuvarande landsbygdsministern Anna-Karin Säterberg. Hon satt som ordförande i den lokala polisstyrelsen. Det var en väldigt bra lokal politisk insyn. Hon hade starka åsikter om den nya polisorganisationen då. Och då satt Morgan Johansson, ordförande i justitieutskottet innan han blev justitieminister. Och då sades det liksom att när man ska ge polisorganisationen ett år på sig att komma på plats och leverera. Nu räknar vi 2022, det har gått 7 år. Och vi hör här från Pontus beskriver väl näringslivets frustration. Jag har lyssnat på lokala på näringslivet. Jag såg hotellägarna som hade pandemin fick en accelererande ny kriminalitet som flyttade in där och butiksägarna med mera. Och det här är skrämmande för det är klart att vi kommunpolitiker vill ha ett blomstrande näringsliv som skapar sysselsättning som människor kan bo. Så att nej, staten rundar det här och i grunden ligger också, du nämner Oskar Nytäck i Östersund. Ja, den frågan jobbar jag med från 1996 när man lade ner häktet. Det kom på plats 2020 och då är det redan för litet. Trots att vi hela tiden sa att ta i kapacitet när man bygger, det är det billigaste. Nej, det är redan för trångbott. Så att det finns en försening i staten och man måste renovera rättskedjan, se helheten. Polisen ska gripa fler och det ska anhållas fler och det ska häktas och domstolar och kriminalvård. Hela den här rättskedjan idag, den fungerar helt enkelt inte. Utan på något vis, du säger det här, intressant Magnus, du säger vi skjuter med att rösta på en elefant. Ja, men så är det väl egentligen. Och moder Svea har magsår just nu med den här brottsligheten. Ordinationen från staten blir ett plåster om du har magsår. Det funkar inte. Oskar ska få komma in snart, men jag vill höra med Pontus och Jakob. Nu har vi ju en eminent panel här med representanter från Moderaterna och KD och Socialdemokraterna. Men Pontus, ser du några politiska skiljelinjer på riksnivå när det gäller de här frågorna? Och i sådana fall, vilka är de? Ja, det finns ju såklart politiska skiljelinjer. Och vissa partier, alltså när det gäller det här som vi lyfter fram, näringslivets utsatthet för brott och det här fokus på mängdbrottslighet, vardagsbrott, livskvalitetsbrott som det kallas. Där är ju vissa partier bättre än andra på att lyfta fram det. Oskar sa ju det att de flesta partier, eller i princip alla partier, är överens om att det ska bli fler poliser. Men just när det gäller det här att verkligen förstå grundläggande vad det innebär för näringslivet och företagen när det är sån här polisbrist, där upplever jag att det skiljer sig lite mellan partierna utan att nödvändigtvis nu peka ut några. Och det här är ju på rikspolitik. På lokal nivå så har ju vi på senare år haft många fler möten och liknande där kommunerna, liksom, oavsett om det är rött eller blått eller liknande, verkligen tar de här frågorna på allvar och bjuder in till möten där företagare kan träffa områdespoliser och kommunpoliser. Det har vi mycket mer sådana möten om nu och det är jättebra att det går i den riktningen, för att så var det inte för några år sedan.
Ja, ungefär så. Ja, Jakob, politiska skiljelinjer när det gäller de här frågorna? Ja, det är väl som Pontus säger att ja, det finns det väl, men jag tycker ändå att liksom vi fastnar mycket i den här fixeringen vid liksom, ja, men antalet poliser och där, som Oskar säger, så stämmer väl det. Alla är överens om att det behövs fler poliser och så vidare, men jag tycker det är ju ingen som har riktigt har tagit i det. Som, jag tänker första partiet, som jag sagt tidigare här under brottsofferveckan, första partiet som tar tag i vad det verkligen handlar om, och det är framförallt tre delar, och det är det vi har kallat här för de tre U:na, tycker jag. Liksom att det kokar ju ner till det. Det handlar om upptäcktsrisken. Alltså, är det liksom riskfritt att begå vissa brott? Det är där det handlar om. Det måste finnas en rejäl upptäcktsrisk och en rejäl risk för gärningspersonen att begå brott. Och det handlar ju om att få till en lokalt närvarande och förankrad polis. Men det handlar ju även om såklart med liksom, få folk att våga vittna och så vidare, det påverkar ju detta också. Där ser vi ett problem som vi hör mycket, liksom att man inte vågar vittna, en tystnadskultur som vi inte bara ser i utsatta områden, men som även Stefan pratar om här i Kiruna. Liksom. Och om det är första U:et, så är det andra U:et med uppklaringsprocenten, har vi en ännu lägre uppklaringsprocent sen. Alltså där vi har en, för flera brottstyper, en mycket låg uppklaringsprocent. Så blir det ju än värre, så att säga. Då spelar det inte så stor roll hur många poliser kanske vi har, om uppklaringsprocenten ändå är där den är. Det man bland annat ser inom liksom, som internrevisionen har visat, att man har inom polisen uppvisat liksom bristande förändringsbenägenhet och förändringsförmåga här. Den här uppklaringsprocenten fortsätter ligga kvar lågt för många brott. Och det tredje då, utvecklingsarbetet, som också internrevisionen har visat brister på. Om alla de här tre liksom, U:na inte fungerar, eller bara något av dem inte fungerar, så har vi ju problem. Och då tycker jag att då fastnar vi istället i att diskutera antalet poliser. Här tycker jag att det handlar om att snarare se på vilken förmåga har man idag kopplat till de här tre U:na, och vilken förmåga är det som krävs. Där skulle jag vilja att politiken börja prata mer om, och jag tror att de som går till val på det och kan koka ner det på ett bra sätt har mycket att vinna liksom. Men tack Jakob, och jag tänker att vi ska ta en runda här då och börja med Oskar. Många länder har ju jobbat på ett litet annat sätt. Man har inte lagt alla ägg i samma korg. Man har inte bara en enda polisorganisation som ska lösa allt, utan man har både förstås ett utvecklat internationellt samarbete. I vårt fall skulle vi även kunna ha ett betydligt mer utvecklat nordiskt samarbete. Vi ska förstås ha en statlig polis som håller ihop de övergripande frågorna. Men många, många länder, för att inte säga de flesta länder, har ju även en kommunal polis. Och jag skulle säga så här, för personligen, om jag som moderator tillåter mig vara lite personlig, skulle jag säga så här, jag skulle inte avundra Stefan eller Steven att vara kommunalråd och hållas ansvarig för mina väljare, men ha noll påverkan på den lokala ordningshållningen, som är en sån där väsentlig fråga ur ett internationellt perspektiv som man som politiker förstås måste ha kontroll över. Hur långt bort ligger vi från en kommunal polis, Oskar Magnusson, statssekreterare i Socialdemokraterna? Jag tror vi ligger oerhört långt ifrån det. Jag vet inte något parti som driver det i riksdagen. Vi har ju representanter från 200 partier med i panelen, så de får gärna hojta till om jag har fel var de står. Men jag har inte noterat att någon rättspolitisk talesperson har föreslagit eller ens funderat på det. Jag tror att vi ska ha fullt fokus på att växa vår nationella polisorganisation och få den att fungera på ett mer effektivt sätt. Jag ska försöka beröra jättekort något av det som har sagts här precis innan. Jag tycker det är mycket klokt som har sagts. Jag förstår oron och tveksamheten kring var tillväxten kommer ske. Man ska veta att i den styrning som regering och riksdag har beslutat om, så är det oerhört tydligt att det ska bli fler lokalt förankrade poliser i hela landet. Och vi ser också i siffrorna nu att det är absolut så att tillväxten sker ute i lokalpolisområdena, och det är liksom rikspolischefens kanske viktigaste uppgift inom ramen för tillväxten, och se till att det blir fler poliser ute i landet. Sen är det klart att det kommer inte komma lika många poliser till Kiruna som det kommer till Stockholm.
Men proportionellt sett så ska inte fördelningen av poliser och civilanställda förändras och tillväxten ska ske i hela landet med fokus på lokalpolisområdena. Och det är jätteviktigt att vi säkerställer att vi följer upp det, att det faktiskt blir så också. De här tre U:na, jag tycker det är bra, ett bra sätt att angripa problemet på. Upptäcktsrisk, det är ju jätteviktigt med grannsamverkan. Där tycker inte jag att man ska se som något som står liksom motsats till fler poliser. Vi behöver göra både och. Stärka skydd för vittnen är också en sån fråga det finns väldigt starkt stöd för. Och där det har lagts förslag som håller på att implementeras. Man ska kunna känna sig mer trygg att vittna än man gör i. Idag, utredningsverksamheten i polisen har varit eftersatt. Nya NOA-chefen Johan Olsson har ju precis gjort en stor och gedigen genomlysning av detta. Och fokus på är att kvaliteten ska höjas runt om i hela landet. Så jag tror att en del av de här bollarna är man, eller de flesta bollarna är man definitivt på. Men det kommer ta ett litet tag innan man har gjort den här resan fullt ut. Så. Tack så mycket, Oskar. Stefan Sydberg, vice ordförande förbundsstyrelsen och vice ordförande kommunstyrelsen i Kiruna kommun och moderat. Hur mycket sämre ska det bli då innan vi också får en kommunal polis så att du har någon påverkan och inverkan på ordningshållningen i Kiruna? Det här är ju en fråga som har lyfts i partiet, så är det ju i Moderaterna, och det är ju också en fråga som har avspisats i partiet. Det är ju precis som Oskar säger, det här är inte en fråga som ligger på tapeten just nu, och vi befinner oss inte ens, vilket jag är jätteglad för, vi befinner oss inte ens i läget i Kiruna att ta in extra ordningsvakter, och det är ju som det som är problematiskt, vilket jag lyfte på mitt inledningsanförande, är ju alltså att jag vet inte om det hjälper, alltså om vi har passerat läget nu, alltså det som händer nu när polisen är ute i våra glesbygdsområden, när polisen passerar Vittangi och åkt 8 mil från Kiruna, då vet de redan i Karesuando att polisen är på väg. Det kanske hjälper med att ha en lokal polisiär närvaro. Alltså när polisen är på väg, då slutar man. Då plockar man undan sina fyrhjulingar. Och de som är brusade ut och kör eller vad det nu kan vara. De vet om det redan. Det kanske kan hjälpa med en lokal polisiär närvaro. Jag skulle nog hoppas det. Men att vi skulle... Alltså, det är ju också som sagt, vi klarar inte av den ekonomiska bördan i Kiruna att anställa ytterligare, oavsett ifall det skulle vara kommunpoliser eller ordningsvakter, så ja, vi kan inte prioritera det. Vi har så mycket annat som vi behöver prioritera också. Slut. Ja, men motsvarande fråga till dig då, Steven Görand, kommunalråd i Östersund, KD, och för detta länspolismästare. KD var ju faktiskt det parti som in i det längsta som sista parti ställde sig bakom att polisen skulle centraliseras under mottot att man skulle komma närmare medborgarna. Är ni första parti som kommer gå ut och säga det här går inte, vi måste också ha en kommunal polis, eller vad säger du? Nej, men det är ju som Oskar säger, det finns ju inte den samsynen. Men personligen så driver jag faktiskt frågan om att vi ska kunna ha kommunala poliser. I grunden så känner jag att det är fel i min polis själv. Vi har en nationell polis. Men så länge staten inte uppfyller sitt kontrakt, vilket de inte gör. Staten har misslyckats kapitalt med det här med rättssäkerhet och rättstrygghet. Så måste man ha ett påtryckningsmedel. Och det här är ju som ett rött skynke för vissa då. Men så länge man inte löser den grundläggande problematiken med en stark polisiär närvaro som andra länder har runt omkring oss. Men Norge och Finland, de tittar ju på oss och undrar vad som händer i Sverige. Det skjuts och det brinner bilar, och idag är inte det rubriker i en tidning ens, utan det är normaliserat. Sen när man tittar på internrevisionen, det som Jakob redovisade här om polisens långsiktiga mål 2020-2024 om stark lokal närvaro. Ja, där har vi passerat halvtid nu och inte har det blivit bättre. Så har man halva tiden kvar på så att jag får någon ordning på det. Och jag tror, precis som Stefan är inne på, att vi kommer inte att se den här starka satsningen. För jag tror de här utsatta
områdena, de 61. Om jag var kommunpolitiker där, då hade jag levt rövare, för att där måste man lägga resurserna. Då blir det en polarisering, glesbygden mot storstad. Och så tittar man då på de här nyckeltalen. Det var ju väldigt märkliga nyckeltal när man genomdrev omorganisationen då, för att jag genomförde kommitténs arbete. Och jag hade många långa diskussioner med dåvarande genomföraren Thomas Rullén om avståndsproblematiken, som Stefan väl belyste sitt införande, eller anförande först här. Då svarar man hela tiden, avstånd är inget problem. Och det är ett sånt naivt uttryck att säga att avstånd inte är ett problem, för det är precis vad det handlar om. Det är ett jätteproblem. Så tror inte jag på det här. Det är lite motsägande också där det internrevisionen säger att man ska utarbeta strategi för ordningsvakter för att komplettera polisens ordningshållnings- och trygghetsskapande arbete. Ja, men då är vi tillbaka i den här pyttipannan, alla karten som just nu finns i rättsväsen. Man levererar lite smått och gott, så att säga. Va? Istället för att ta fram en ordentlig husmanskost, att den här lösningen ska vara som är stabil och robust över tid. Så att Jag tycker det. Jag kommer att driva fortfarande och vara irriterande att ha den åsikten, trots att det är poliser botten. Vi ska ha kommunala poliser. För det är precis som du säger, Magnus. Ska jag titta medborgarna i ögonen, och vi kommer inte att klara av det brottsförebyggande arbetet när vi inte har den brottsbekämpande aktören på plats. Kommunen kan inte göra det som polisen enligt en polislag har att förhålla sig till. Minska brottsligheten, öka tryggheten. Och så länge man inte levererar, och återigen säger det, jag tycker Jakob var inne på också alldeles nyss, att vad gör man med det man har just nu, den organisationen? Vilka krav ställer man på att organisationen ska vara så effektiv som möjligt? Jag ser inte att det pågår, och jag ser det inte lokalt sett heller, för jag har ingen insyn i den lokala polisverksamheten som vi hade tidigare. Det har inte Stefan Ikeduna heller. Vi möter någon kommunpolis. Och sen görs det medborgarlöften som man kan ha åsikter om. Så vi har en mycket, mycket lång väg att vandra innan vi ser en vändning på det här problemet. Tack. Tack så mycket, Steven. Pontus, ditt medskick här till riksdags- och kommunpolitikerna från företagarnas perspektiv, vad är det? Avslutningsvis. Nej, men bara det här med kommunala poliser. För den företagare som, eller anställda som blir utsatta, så spelar det ju såklart ingen roll om det är en kommunpolis eller en kommunalpolis eller områdespolisen kommer. Bara någon kommer, så kommer man ju vara nöjd. Men jag träffar ju också frustrerade kommunpolitiker som beskriver just det här som Steven säger, att det är väldigt svårt att jobba med trygghetsfrågor när polisen är statlig. Men företagare betalar mycket skattepengar, och de förväntar sig att den offentliga sektorn ska leverera trygghet, och sen så får väl den offentliga sektorn organisera sig bäst den vill, om jag ska vara lite krass, så länge det leder till trygghet. Ja, och sen det här att det kommer ta ett litet tag, det är ju en väldigt klen tröst. De vanligaste brotten som drabbar företag, det är mängdbrott, det är skadegörelse, inbrott och stölder, men vi har också väldigt många företagare som drabbas av riktigt grova brott. Våldsbrott, hot och rån, och jag pratade med företagare som regelbundet måste ha samtal med anställda kring vilka områden som är trygga att gå till arbetsplatsen. Och det finns ingen tid att vänta. De här företagen kommer att tvingas lägga ner eller flytta om det inte sker någon ljusning väldigt snart. Och med stöd av borrning här då, så Jakob, lämnar jag ord och bild till dig för några avslutande ord. Vad är det du tar med dig från den här diskussionen som vi har haft här, med fokus på särskilt utlämnade områden, brott ur lands- och glesbygdsperspektiv? Ja, nej, men det är väl det, ja, jag hoppas att det hörs, för det borras här borta också, men det är väl just det här att liksom hur allvarlig situationen är även på lands- och glesbygd, alltså och även i mindre tätorter, i den centralorten i den här typen av kommuner med, och där har man ju sett också att det är en ökad polarisering mellan centralorterna och så att säga den riktiga landsbygden ute i de här kommunerna. Men jag som statsvetare också kan ju inte liksom komma till någon annan liksom slutsats än att här handlar det ytterst om liksom huruvida samhällskontraktet upprätthålls, alltså att det här är ett demokratiproblem i grunden, där vi ser att
ja, men som Pontus nämner, 4% i deras undersökning tycker att skattekronorna leder till att staten tillhandahåller säkerhet och trygghet. Ja, men då kan man väl inte säga att staten i så fall upprätthåller sin del av samhällskontraktet. På samma sätt, vi ser liksom, det handlar ju om en tillgång till samhällsservice som vad det låter som idag tydligen är väldigt då, beroende på var i landet man bor någonstans. Det är ju ytterst allvarligt utifrån att titta på vad som är en liberal demokrati, liksom grundpelarna någonstans. Det kommer jag till, och där tycker jag också att det här just att ja, men vi får vänta och se, det kommer bli bättre, det kommer fler och fler poliser. Jag menar, där ser vi det här problemet som jag nämnde också med den här inåt- och uppåtrörelsen inom polisen är ett problem, så att lokalpolisområdena blir inte fler poliser i yttre tjänst ändå. Och då, som du har påpekat sig i Q&A-funktionen också, liksom, varför inte avakademisera till viss del då vissa delar inom polisen, att genom en kommunal polis ha en liksom mer diversifierad grundutbildning där vissa kan välja att gå en kortare polisutbildning för att sen komma ut i yttre tjänst snabbare, men där det även finns möjlighet då, baserat på lämplighet också såklart, att man kan vidareutbilda sig och röra sig inåt och uppåt. Men jag menar, att erbjuda den här typen av tjänster inom polisen också bör ju rimligtvis också kunna kanske locka fler som inte är lika akademiskt benägna, så inte därför de vill jobba med polisen. Det kan ju snabba på det, vi får ut dem snabbare, för precis som Steven säger så tar det många år innan vi får någon utväxling av de här poliserna. Men alltså, ytterst ett demokratiproblem som vi inte liksom kan vänta på längre. Vi har ju sett hur snabbt den negativa utvecklingen har gått nu de senaste åren. Så frågan är om vi liksom ens kan vänta fram till 2024. Och vet vi ens vilka garantier har vi för att det kommer 2024? Inte har löst sig, men alltså att vi har nått de här målen liksom, med de stora utmaningarna som man ändå påpekar. Liksom. Det är Jakob. Får bli slutorden för den här debatten. Fortsättning följer, som man brukar säga. Vi tar med oss ett hopp, som Oskar är tydlig och signalerar här. Vi tar med oss en känsla av frustration och förtvivlan och uppgivenhet som både branschorganisationen Företagarna men också från lokalpolitikerna ger. Men slutorden är väl ändå, kan vi vänta till 2024? Nej, det kan vi inte. Utan fortsättning följer. Tack så hemskt mycket för er medverkan. Tack till alla tittare. Följ gärna seminariet i eftermiddag som har ett särskilt fokus på näringslivets problematik och brottslighetens kostnader för näringslivet. Tack så mycket. Hej.